En stridström av människor passerar utanför andaktsrummet på Norrlands universitetssjukhus. I folkmun kallas korridoren från norrangtrén E4. Förvånansvärt tyst blir det om man stänger den ljudisolerade dörren. Och är rummet fortfarande i dunkel brukar metallen i altarskåpet glimma. I det tända rummet är färgställningen stark. Skåpet med en central bild och två bilder i vardera sidodörrar. Bilderna är inramade med gamla trägolvsplankor från prästgården på Holmön. David Sandström, färg- och formgivare, har nu flyttat golvet i ögonhöjd för att bli ett bildskåp. Till vänster, längst upp, möts den gyllene metallen mot ett blått hav. Det himmelska och jordiska förenat med en duva som ett plustecken och ordet älskad som ett bindetecken mellan människan och Gud. Bilden under, blomman som sträcker sig genom grundfärgerna. I krukan finns en spricka, men som nu lyser i guld. Även i det brustna finns växtkraft. Den bild som också är sjukhuskyrkans symbol. Den andra sidans dörr och den övre bilden knyter an till evangeliets berättelse om Petrus och Jesus. Petrus mod att våga gå på vatten. Men också när modet brast ta emot den arm som Jesus räcker honom. Den försilrade spegeln som något otydligt. Men ändå återger Romarbrevets text om livets godfullhet. Hur tro, hopp och kärlek ändå består. Centrumbilden för tankarna till en klassisk Kristusikon. Men ansiktet antyds bara. I handen en uppslagen bok med texten Var inte rädd på 6 olika språk. Svenska, grekiska, engelska, arabiska, spanska och finska. I ett rum som rymmer så många känslor, förtvivlan, hopp, tacksamhet och vrede. Visst måste jag också få känna rädsla, men jag vill inte att den ska ta makten över mig. Tilliten att den som säger var inte rädd också bär alla mina känslor. Jag ber. Rädslan här kommer nu rädsla, vet inte av sin rot. Rädslan går vilse bland rädslor, skrämd av sin egen bild. Kärlek som bortriver rädslan, kommer Gud från dig. Gud, ge oss tro, trygghet från dig, hos varandra.